Hej, jag heter Ida Pettersson, a.k.a. Lilla Ida. Jag har tänkt att börja försöka mig på YouTube överhuvudtaget. Jag tänkte även berätta att jag kommer inte göra något sånt här bara vlogg eller bara sketcher, utan jag kommer göra vad jag känner för. Det kan bli, alltså ena dagen gör jag en bakningstutorial där jag bakar hela dagen, eller så streamar jag när jag sitter och spelar. Eller jag gör en vlogg, en sketch, jag kanske gör en DIY, det kan bli vad som helst. Ja, men jag tänkte börja med lite olika lära känna mig frågor för att ni ska få lite bättre koll på vem jag är och... Ja. Då är första frågan mitt fullständiga namn. Ida Katrin Kristina Pettersson heter jag. Hej. Trevligt att träffas. Är du en öppen och ärlig människa eller är du den som är mest tillbakadragen? Jag skulle säga att jag är en öppen och ärlig människa, tyvärr, men ofta är jag lite för öppen för vissa människor. Jag kan till exempel vara lite för öppen om relationer eller sexuella saker som folk kan tycka är obekvämt, men jag är helt bekväm med det, så att det kan bli lite för mycket ibland och folk kan behöva säga till mig. Jag älskar att träffa nya människor och vara social och... Ja. Har du något smeknamn? Ja, men det är ju Lilla Ida då som jag hade tänkt skulle vara mitt namn här på YouTube. Här nere. Bara för att det är det jag heter på Instagram. Jag har haft det som smeknamn på Facebook. Jag tror jag heter Ida Lillan till och med på Facebook. Ja, det gör jag. Alltså, jag heter det när jag spelar LOL, jag... Allt, överallt. Vad har du för märke på din mobiltelefon? Ja, jag har en gammal, jag har en iPhone. En femma. Bara femma, inte en S som är lite sprucken och inte den finaste, men den har 64 GB minne, så det är väl bra. Det duger för mig. Vad är ditt yrke? Jobbar eller pluggar du? Jag typ pluggar. Jag är sjukskriven för tillfället på grund av utmattning och depression. Depressionen hänger väldigt mycket ihop med utmattningen. Men just nu så jobbar jag på Gröna Lund faktiskt. Har min första arbetsdag imorgon. Imorgon från att jag spelar in det här alltså. Inte den dag jag lägger ut på. Alltså den 5 maj börjar jag jobba. Så det är jättekul, jag är jättetaggad. Jag bara säger att om ni tycker att det blir hackigt att kameran liksom flyttar på sig eller så, eller glider ner, eller så är det för att det helt enkelt är min iPod som sitter på ett kondensativ framför mig med häftmassa. Jag ska se om jag kanske kan klistra in en bild här. Jag hoppas det. Jag är ganska ny på det här. Annars klickar jag bort det här. Det var de frågor jag kunde hitta som jag tyckte var roliga, intressanta, inte vet jag. På det sättet skulle det vara roligare om ni ställde frågor på min ask. Jag kan länka den ner i beskrivningen. Lejda96 för övrigt. Så kan jag ta upp dem i en kommande video. Ja, vad ska man säga mer? Ja, om ni har några idéer på vad ni vill att jag ska göra, kanske någon challenge, eller att jag bakar något speciellt, eller testar en DIY, vad som helst faktiskt egentligen, eller testar ett spel bara, så kan ni gärna skriva det ner i kommentarerna. Om ni känner för att skriva om mig så kan ni adda mig på Kick, där heter jag också LillaIda96. Om ni tyckte på något sätt att detta var underhållande eller upplysande så får ni gärna trycka på den lilla röda knappen där nere. Och skriv, som sagt, skriv gärna en kommentar i vad ni vill se mig göra. Era kommentarer kan bli min nästa video helt enkelt. Så ses vi när vi ses. Hej!